Gillar Ivan fortfarande dig? Alltså han försöker fortfarande, men det kommer aldrig gå. Varför inte? Bra. Jag tappade bort mig i dina ögon. Ja, okej. Men alltså, tror du att han verkligen gillar dig? Alltså han kommer typ hela tiden. Ja, tjena. Tänkte bara... Ja, alltså... Jag gillar dig. Gör du? Ja, det gör jag. Okej. Jag glömde växten! Hej, Ivan. Hej, Molly. Vad är det du vill? Alltså, Molly, det är en sak jag alltid har försökt berätta för dig. Jag gillar dig väldigt mycket och har gjort det väldigt länge nu. Ivan, vad är det du försöker säga? Är du kär i mig? Ja, ja, det är det jag alltid har försökt berätta för dig, Molly. Ivan, du förstår inte. Jag är ledsen. Sånt i livet, sånt i livet. Så mycket falskhet borde här. Men de förlorar, vinner en annan. Så håll i vännen som du har kär. Okej, okay. Jag förstår. Nej, jag är inte ledsen. Hej då. Liv, vad har hänt? Steven gjorde slut med mig. Ska jag gå på en terminal? Prata med. Steven. Ja, jag vet inte. Men Liv, det enda viset för att det inte kommer gå mellan jag och Ivan är för att jag är... Jag gillar inte killar på det sättet. Vad menar du? Det är inte lätt att förklara det med ord. Så jag förklarar det inte så. Jag gillar dig, men du är som min Ben & Jerry. Det är så gott. Därför gillar jag dig. Hjärta. Jag tänker hoppa ner från Svartsjöskola eftersom du svek mig. Men jag hoppas att jag stoppas i trappen upp av dig. Jag tänker hoppa ner på Svartsjöskola eftersom hon svek han. Men han hoppas att han stoppas i trappen upp av hon. Alltså dra! Jag tänker hoppa! Nej, säger jag! Ivan! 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 Jag ringer ambulansen! Här ringer ambulans. Jag är världens bästa doktor i hela världen. Ja, jag reser mig. Thank you.
kör!